Ja, men välkommen Pavel Cibicki. Hur känns det att komma till IF Elfsborg? Det känns bra. Det tog lite längre tid än vad det skulle, så att det är skönt att det äntligen är klart. Ditt första intryck? Nej, men det var som jag trodde innan. Elfsborg är en stor klubb egentligen. Och resultatet kanske inte var det bästa förra året, men jag vet vad Elfsborg är kapabla till och jag vill vara med på den resan uppåt nu. Varför valde du IF Elfsborg? Det finns många faktorer, det är såklart. En faktor är Jimmy. Vi har han som tränare innan och det är klart, det är en faktor. Men framförallt att Elfsborg är en stor klubb och de hör till toppen och det är dit vi ska upp nu. Så att jag ser fram emot den här resan upp dit. Jimmy Thelin, du nämnde honom. Du hade honom i Jönköping Södra. Hur går tankarna att återförenas med honom? Nej, men det är otroligt roligt och jag... Som de bästa vet så har jag väl hyllat han till skyarna innan och jag står fortfarande vid mitt ord och det är klart. Han kom hit till Elfsborg, säkert fansen är lite oroliga, det gick inte så bra förra året, men man måste också tänka på att det tar sin tid. Det är ny tränare, allt är nytt, det tar sin tid och nu är jag här och nu ser vi fram emot att komma. Topp 5 är absolut realistiskt och det kommer vi minst i alla fall. Känner du någon i laget? Ja, men jag känner ju Gojani, men sen har man... Sen har man stött på Elfsborg många gånger, så man känner ju Sture Ellegård, Ishizaki och sådana där. Så det, jag vet ju vem de är. Fri för 3-10 Södra mot Malmö Cibicki! Lyfter bollen i mål! Vilket avslutet av Cibicki! Vad vågar vi tro på och vad hoppas du om på året 2019 för laget och för dig? Nej, men det är klart vi strävar efter minst topp 5. I alla fall detta tror jag på topp 5 och det står jag för och det kommer jag alltid stå för. Vi är absolut kapabla till det. Sen om vi blir bättre, det är bara positivt. Men sämre blir vi inte. Det är bara till att köra på. Att vi får med hela staden så att de tror på oss och som vi tror på oss. Det är de vi behöver och vi tror på oss. Vi vet vad vi kan. Så det gäller bara för alla andra att börja tro på det också. Nu sitter vi här på Borås Arena, precis vid planen. Hur känns detta? Det är en ganska stor arena. Det är en stor arena. Jag har gjort några mål här också. Så att det blir roligt att jag inte ska göra dem på Elfsborg längre utan på de andra lagen, så det känns bra. Du sätter igång in till träningslägret 2019 och nu redan på tisdag. Hur känns det att möta laget? Du har redan mött laget, men hur känns det att komma igång och träna? Ja, men det är skönt och jag har sett fram emot detta. Det har tagit sin tid och det ser jag fram emot att ta på mig den gula tröjan och det är det jag ser fram emot just nu. Välkommen till IF Elfsborg. Tack! Det är vissa... Fint nummer också, eller hur? Ja, det känns bra. Det kommer bli bra.